Vatten så. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güzel bir eski bir ev var arkadaşlar. Ev mi artık ne bilmiyoruz. Of defensler. Hun bir alt defens. Hun bir defens oksu. Defin. Alltså det här är ju någon. Är det från kommun eller? Ja, jag har sett att det är gammalt ödetåg som kommun äger. Ja, det har varit någon sommarstuga här. Ja, det är klart. Sist de gjorde alltså kakorna på 70-talet. När jag kollade på kaket. Ja. Grönt kaket. Ja, kan vara 60-talet. Det går inte att lagas. Ja, det går det. Mycket jobb. Ja, mycket jobb. Om man fixar nya, det är bättre. Ja. Ja. Men du vet, här inne får hitta allt material. Ja, det är det som är poängen. Fy fan. Fasta allt material. Fin plats. Ja, det här skulle bli så här snickarlärningar på sen. Ja. Nu går en kvar någonstans. Nej, hon gick. Ja, ja. Hon kom också. Hon är här. Vilket jobb.
går på pirra. Nej, men så måste du ju borra efter vatten. Här finns det liksom ingenting att... Ja, men här går ju någon bra. Vatten? Ja, eller el. Fan, vad den är. Nej, vad fan, det såg ni jävla hönshus eller växthus här. Det står något. Det är därför den här flaggen går. Det är en fyrtomt nu att komma här. Ja, det kör man in. Ja, här är ju vatten. Mm. Här, kolla, det är alltså... Jag vet inte vad det här är. Det kanske, det har varit tak över det här säkert. Ja, kan... du vet det där hålet där. Det gör att jag har suttit en sån här vatten från början. Ja, ja pump. Ja. Med metallpumpen eller? Ja, med metall. Det är bara en meter ner till vattnet. Ja, det är säkert fullt. Ja, det regnar och snöjar. Cementar kommer in. Det där är ju inte så djupt. Det är vara jättebra vatten med de här gamla bönorna. Ja, man brukar få pumpa ur det första vattnet. Ja, visst. Sen det brukar ta... ta någon vecka. Någon vecka eller två i alla fall så får man ju tjänligt vatten. När det rinner till först vatten. Det är sten eller? Det är betong. Det är så jävla plan yta på det. Oj, vi kan vänta då ska han kan sluta hela vatten, sen kan vi gå, annars det är mycket vatten. Det kan vi gå igenom, om han är klar. Ja, man blir skit. Varför Mattias? Ja, vad lilla han måste ha trött nu då. Ja, vad är helvete? Han är liksom, hon är inte alls en kran av hans ombåtar och han är då till kraften. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı sentruma ineceğiz. Buzlu yoldan. Videoyu burada sonlandıracağım birazdan belki. Şu köpekleri şimdi salamıyoruz. Az önce bir köpekleri saldığımızda bir adamla karşılaştık. Adam biraz ters çıktı. Normalde adam haklı. Çünkü bu zamanda köpekleri salma zamanı değil. Adam da biraz ters çıktı. Biz de onun için köpekleri bağladık. İşte şimdi geri dönüş yoluna geldik. Tekrar bu uzlu yola. Bakalım nasıl olacak inişimiz. Точка, точка. Lasse, du är en svensk. Du måste veta hur man kan gå på is. Men var ligger närmsta lasarett då?
Här finns bara vår central. Om de vill det är öppet, om de vill inte det är stängt. Det beror på då. Vårdcentralen här i Arboga, då skriver man bara ett recept på... Det är så güzel bir yere var şurada, su yatağı arkadaşlar. Biraz hızlı, çok güzel bir ses var. Hadi, hoş geldin. Точка, точка. Arkadaşlar ben şimdi videoyu sonlandıracağım burada. Şarjım bitmek üzere. Zaten Centrum'a da geldik. Herkese. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.